Hej, jag heter Rosie och är valinformatör. Jag bor i Hovsjö och har bott där sedan 2018. Jag brinner för att resa runt i världen med mina vänner, upptäcka nya områden, lära mig om andra kulturer, lära känna nya människor. På min fritid så tycker jag om att kolla på filmer, serier, baka och laga mat jättemycket. Jobbet som valinformatör är jätteviktigt, för då bidrar man till något bra i samhället, och det är ju att sprida information om valet, vilket gynnar demokratin. Ju fler personer som röstar, desto bättre är det för demokratin. Då håller vi vår demokrati, då bevarar vi demokratin och skyddar den. Jag tycker att det är jätteviktigt att man röstar och man är med, eftersom vårt liv och våra samhällen styrs av de lagarna som stiftas i riksdag, regionen, kommunerna och så vidare. Så det är jättebra om man är med och man är aktiv, man agerar, man påverkar. Inte bara att man sitter passiv i sitt hus och tycker att nu ska jag gnälla på de här. De gör inget bra. Men var med och påverka då. Välj de som du tycker att de gör ett bra jobb. Och så här bidrar du till ett bättre samhälle, bättre demokrati och så vidare. Det är val till riksdag, region och Södertälje kommunfullmäktige den 11 september. Din röst är viktig. Var med och påverka. Mer information hittar du på webben www.södertälje.se/val2022.